Hej och välkomna till ÖSK-studion. Idag sitter vi här med Lennart Sjögren. Vi har ju våran fredagssittning här. Det var gett era tittare möjligheten att ställa frågor. Välkommen hit Lennart. Tack för det. Hur är läget? Är det mycket att göra? Ja, det är ju som vanligt de här tiderna. Det är mycket att göra och planera inför nästa säsong här. Då. Och samtidigt som vi har en pågående säsong fortfarande att se fram emot. Absolut. Det har kommit in väldigt mycket frågor, speciellt till dig. Vi gav ju möjligheten både till dig och Jan. Och Jan hade vi här förra veckan. Det som det har varit störst fokus på är U21-verksamheten. Den här nya omorganisationen som ska ske. Mm. Vill du berätta lite om hur ni tänker kring det här? Ja. Anledningen till att vi har dragit igång just en utvärdering, det är ju för att vi inte är nöjda då med dem. Det antal spelare som vi har fått upp då till A-laget från vår egen verksamhet under de senaste åren. Så det är anledningen till att vi har börjat titta på hur vi kan organisera oss för att uppnå ett bättre resultat. Mm. Och då har det varit diskussion kring det här med att vi har även haft spelare i A-laget som har fått mindre matchning, mindre än vad man ska ha i den åldern. Så att det är viktigt att komplettera med en matchmiljö för dem också. Mm. Har det varit för stort glapp mellan ÖSK ungdom och A-laget? Eller liksom, behöver man något mellansteg? Eller vad? Ja, vi tycker det. Mm. Vi tycker liksom att det ska finnas en både matchmiljö och träningsmiljö där man kan integrera våra talanger, talangfulla spelare och A-lagsspelare på ett annat sätt. Mm. För vi tror att det ger ett bättre resultat i slutändan. Mm. Vet man vad som kommer hända med ÖSK ungdom? De åkte ur i år och spelar vid Division 3 nästa säsong. Finns det några planer på att fortsätta den verksamheten eller hur är man klara med den tanken? Vad som händer? Ja, vi är inte klara med tanken utan den är fortfarande i rullning kan man säga. Då, för att vi utreder olika sätt att hantera det kan man säga. Då. Mm. Och så får vi se vilken lösning det blir då. En annan anledning till att gå in i U21 är ju också att man kommer se över det här med utlåningssystemet här nu till nästa säsong. Mm. Och det innebär att vi inte kommer ha den möjligheten att låna ut de här 6+2 spelarna då. Okay. Och då är det också viktigt att vi hittar en miljö då inom så att säga klubben då som blir en bra matchmiljö för integration mellan A och U-spelare. Så tanken kommer vara att det är en del A-spelare som ingår i den här U21 truppen och att man lyfter upp några från ungdom eller hur ser mixen ut där? Ja, mixen tror jag, initialt är det viktigt att man tittar på den befintliga truppen som vi har i talangtruppen idag. Mm. Att basen ska utgöras av spelare i U21-truppen därifrån. Då. Mm. Och det är väl självklart så att vi måste ju bygga en trupp som där basen kommer ha både matchmiljö och träningsmiljö på det sättet. Mm. Men här finns ju möjligheten då att kombinera att både träna ihop med A-laget och spela ihop med A-lagsspelare. Då, så att säga. Men det gör väl att vi kan ha en mindre trupp också i A-laget på det sättet. Mm. Och ett fåtal spelare kan bli aktuella också för U21-spel självklart. Mm. Det var det om U21. Vi kommer säkert anledning att fortsätta diskussionen där. Det har kommit en fråga om scoutingverksamhet. Hur vi rekryterar nya spelare och hur vi jobbar och finns det någon tanke, eller du kan ju berätta lite initialt hur vi jobbar? Ja, vi har ju haft en scoutingverksamhet som vi har utvecklat för varje år här och tagit ett steg i taget. Och där vi har kunnat lägga mer och mer resurser på det. Och våran önskan och ambition är ju nu att vi kan lägga ännu mer resurser på den biten till nästa säsong. Mm. Och med det menar jag egentligen då att vi kanske bör avvara eller ha en resurs då i verksamheten som fokuserar på den biten fullt ut. Just det. Och på det sättet använder då sitt nätverk som man har byggt upp då på ett aktivare sätt än tidigare. Mm. Det är viktigt för oss att få en bra kontroll på spelare i Sverige självklart. Och då menar jag kanske ner till Division 1 i alla fall. Men sen har de här yngre också att kanske gå ännu längre ner i åldrarna också och titta på och ha kontroll på spelare, i alla fall i våra närhet. Så kommer det lite mer specifika frågor här. Finns det några diskussioner med Per Johansson nu angående nytt kontrakt? Han går väl ut här efter säsongen? Ja, Pers kontrakt går ut här och vi har haft en diskussion sedan en tid tillbaka med honom här nu. Och
Jag hoppas verkligen att vi kan, vi vill verkligen ha Per kvar här nu, och jag hoppas att vi kan hitta en lösning med Per och att han fortsätter i ÖSK. Mm. Så att diskussionen är i full gång här nu och jag hoppas att vi kan hitta en lösning. Mm. Ytterligare en spelarfråga. En som undrar, det är flera som undrar hur vi tänkte kring värvningen med Bruni Heipinho från Panama. Han har fått ganska begränsat med speltider. Mm. Ja, vi, det var ju slutdelen av augusti här nu och vi hade ju en situation, eller fick en situation med att William Attaskade skadad och vi visste inte när han skulle komma tillbaka. Andreas visste vi att han inte skulle vara kvar resten av säsongen. Mm. Alltså kör någon form av matchning överhuvudtaget. Mm. Även Paulinho. Paulinho fick vi ju då veckan före där egentligen besked då att han måste vila då nästan 3-4 veckor då så att säga. Mm. Så att, att gå in i en säsong med Robin Staaf endast under hela hösten och utifrån de cupmatcher vi var kvar här kände vi att vi ville inte sätta oss i den situationen. Sen har ju då i det här fallet då Robin spelat och hållit och gjort det bra så att säga. Och även då Paulinho kom tillbaka här nu också. Mm. Så att det har blivit en konkurrenssituation som gjort att Bruné har inte fått den möjligheten att visa upp då vad han kan i matcher då, så att säga. Det är många som försvinner inför nästa säsong. Vilka positioner ser ni främst att vi behöver förstärka? Det viktigaste för oss just nu, det är centrallinjen. Om man tittar från målvakt upp till central forward. Där måste vi fylla på då med rätt kvalitet och rätt karaktär. Vi har i övrigt en ganska ung trupp och det är viktigt att vi balanserar upp det här på ett bra sätt nu. Så att, vi tappar ju väldigt mycket rutin med. Vi tappar mycket rutin med många av de här spelarna som slutar. Och det är klart att då är det viktigt att man fyller på med rutin också. Mm. Så att man får en rätt balans på det här. Mm. Så att centrallinjen är vital och sen kan man ju alltid diskutera prioriteringar där som många gärna gör. Men vi måste, om man bygger bakåt så måste man självklart ha en bra målvakt. Vill tillföra ytterligare en mittback av kvalitet. Och sen har vi mittfältet då som vi tappar både rutin och erfarenheter som är också viktigt. Då. Mm. Är vi nära kontrakt med några spelare? Det är jättesvårt att säga hur nära man är i förhandlingar. För det, man kan tycka att man har en bra dialog men det drar ut på tiden. Och en del spelare vill avvakta och se om det finns intresse på annat håll. Och det kan försena processen på många olika sätt. Då, när drar försäsongen igång för laget? Ja, vi kommer ju träna nu i november ut, till 25 november. Vi gör så, sen är vi hellediga under december och jul och nyår. Mm. Och sen kör vi igång i början av januari. Så ambitionen egentligen är att försöka ha så många som möjligt på plats då, eller? Ja, utifrån de konsekvenser eller utvärderingar vi gjort från i år lite grann är just det att vi vill sätta truppen så mycket snabbare än i fjol. Vi hade spelare som kom in i februari och senare också förra året och ska man bygga upp någonting och vara med från starten så är det viktigt att alla är med från början. Va? Så det är precis som du säger, vår ambition. Mm. Tack för att du tog dig tid, Lennart. Vi rundar av där. Det kommer väl säkert möjlighet att ställa nya frågor till någon annan person inom organisationen. Men ha en trevlig helg så ses vi snart igen.